Året var 2002. Jag, 17 år gammal, trampar in på den lokala närbutiken där de säljer spel. Köper mig ett exemplar av Battlefield 1942. Tänk sen att idag så är han som en EA Game Changer att visa lite material från det nya Battlefield 5. My God, säger jag bara. Ni får få se lite hur det såg ut och hur det ser ut. Det är sjukt hur långt vi har kommit och jag är extremt glad att få vara en del av det här. En mer detaljerad analys av spelet kommer givetvis längre fram i veckan. Och imorgon är det en stream som kommer pågå länge. Där jag tar mig an det här episka äventyret. Jag ska inte säga för mycket, ni får filmen får avgöra, va? Men jag kan säga så här, det är bra. My God! Håll i eran hjälm, håll i hatten. Sätt på bältet. Okej. Okay.